Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen husbilar. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin och vi spelar in det idag på Lexus Karlstad Ramgatan. Och två gäster har vi som vanligt här och vi börjar med Thomas Rundqvist, välkommen. Tack så du ha. Roger Johansson, välkommen. Tackar. Mycket hockey nu, det är ju SHL är igång och rullar och det kommer ju glanskamper och den och all. Hur mycket hockey är det, Ragge? Ja, det är ju stort sett varje dag, va? Så att, det är väl nu några dagar den här veckan som har varit som det har varit helt fritt utan matcher, men nu drar det igång ikväll igen med Division 1 hockey, så att det finns alltid någonting att titta på. Thomas? Ja, nej, det är ju som Ragge säger, det finns det upp till en själv hur mycket man vill se. Mm, det går som vanligt nerifrån och upp här och avslutar då lite grann med lite skarpare analys av Färjestad och börjar på plats nummer 14 här, Linköping. Jag tippar om 11, har ett av krislagarna här under hösten, Bert Robertsson, ny tränare, det är fortfarande mycket Gordon och Little. Vad säger du om Linköping, Thomas? Ja, nej, men det är ju, vi tippade ju dem lågt eller långt ner i serien och nu är de sist. De kanske kommer att kravla sig upp någon plats, men de kommer att hamna i bottenskiktet och det är ju lite signifikativt också för ett lag med när det börjar, problemen börjar, man det lämnar spelare och så vidare och de här som ska dra laget har inte riktigt levt upp till vad de borde för att ja, för att de ska vara slagkraftiga, så att nej, de får en jobbig säsong. Ragge, Linköping? Men som vanligt, de får inte till det oavsett vad de har för lag på pappret och det som Thomas säger, nu har du spelare kommit in, spelare har lämnat och det blir lite oroligt i hela laget och i hela klubben helt enkelt och men de är på sportchefen och klubbdirektören Niklas Persson att hur länge överlever Bert och han säger att han sitter säkert. Men det vet vi bara. Vinner man matcher sitter han säkert och förlorar de fler matcher så kommer han säkert få lämna. De kommer vara med där nere fortsatt? Absolut, det tror jag. Thomas? Ja. Ja, då går vi på 13:e laget här för i år, Växjö, som man jag tippar om femma här och det enda som är säkert just nu är att allting är osäkert kan man väl säga. Det här läget har ju inte Växjö varit i på några år. Fyllde på med Koivisto och hörde en backe från Bern som kommer skadad, men han ska vara fräscht i uppehållet. Det känns lite oroligt där nere, Thomas. Ja, de är ju helt klart i en ny situation och det är lätt att säga att när det väl börjar rulla på så kommer de att klättra i tabellen. Men ligga där nere och allting runt omkring med pressen utifrån, det är en helt ny situation som de inte är vana vid. Nu vann de ju lite matcher här på slutet, men man trodde ju där i början när de vann de en match så trodde man att nu börjar deras klättring, men så åkte de dit igen, så att det är helt klart att de är inte riktigt i samma fas där de brukar vara. Och jag tror att nu vinner de inte en radda med matcher direkt här nu efter uppehållet så kommer de att få kämpa där nere. Okay. Ja, tuff situation för dem som har varit så lyckade de sista åren, men någonstans så kommer de säkert att klättra, men det är inte det topplaget som jag tror vi och många där till, så bra är de inte. Och det som Thomas säger, att när man inte vinner några matcher på raken som de inte har gjort, då är man inget topplag och de kan få en väldigt jobbig säsong och det är lite press nu på tränartrojkan och allting där, så att det är inte helt fläckfritt där nere. Nej, de har jobb att göra där. 12 där Oskarshamn, jag tippar om 14, har fått sådana riktiga överhållningar under säsongen här, bland annat mot Färjestad här i Löfbergs Arena och kommer att hamna ner i botten där oavsett vad som händer och sker, eller vad säger du, Ragge? Jo, men så är det. Alla är förvånade om de inte kommer sist. Sen kanske vissa smällare är lite för stora. Jag menar, den här i Karlstad, du hade en i Jönköping i helgen när det var 7-0 efter halva matchen.
lyckades stoppa den blödningen. Så att, sen ska vi också komma ihåg, de har haft väldigt mycket skador på ganska duktiga, viktiga spelare för nykomlingar. Så att, nej, de har haft en tuff höst. Börjar ju bra Thomas där, och det var väl nästan så att de spelade SM-finaler varje kväll i början. Ja, dels så är det klart, för dem var det ju antagligen en fantastisk upplevelse för att spela i SHL. Och de började bra, de spelade samma spel som de hade i Allsvenskan i fjol där de var väldigt framgångsrika. De fick in några bra spelare och sådär, och de gick på inspiration i början, och lagarna hade inte riktigt läst av dem. Men nu är det verklighet, och då visade det sig också att deras trupp är alldeles för smal. De har fått några skador på bra spelare, och då räcker de inte till helt enkelt. Kommer vara där nere? Ja, och sen när man hör lite rykte om att tränaren inte är överens med folket på kontoret etc. Och de där signalerna är aldrig bra. Nej, Oskarshamn där nere. 11 ligger Leksand. Jag tippar om 13. Lyckas plocka lite poäng här precis innan uppehållet, men haft otur och haft skador på sina... Värvar ju en del bra backar härifrån start, men det har varit skador som har ställt het på Avnelöv. Bland annat Mattias Karlsson har ju skadat sedan förra året. Och vart tar det vägen med Leksand, Thomas? Ja, nej, de sprattlade ju likt Oskarshamn till väldigt bra i början, men sen lyste det väl igenom att de var lite tunna bakåt. Dels för att de hade tre av sina bästa backar skadade under en längre tid. Och det är klart att det blir tufft i längden att spela med sånt ungt, med en sån ung backbesättning. Fick väl inte riktigt till powerplay heller. Nu har de fått in Abbott som är en lysande powerplay-spelare. Han var ju artistspelare, så han kom in lite senare. Påminner mycket om Ryan Lash på den positionen. De har börjat få tillbaka de här skadade backarna, och jag tycker också att de har börjat att få till sin defensiv lite bättre. Så att de sista resultaten här innan uppehållet var ju två vinster på bortaplan, så här Växjö och Malmö. Så att det kanske är en signal på att de är lite grann på gång, men det är klart att de kommer att hamna på undre halva. Det är ditt gamla Leksand då? Positiv överraskning tycker jag. Det är kul att titta på dem. Det är roliga matcher, det är fart och fläkt, och det som Thomas säger att ja, det var en mörk månad. Man inte vann några matcher, förlorade väldigt mycket. Så de här två segrarna nu var ju otroligt viktiga för klubben, för tränarna och spelarna att kunna gå in i ett uppehåll med två raka segrar. Så att jag är positivt överraskad, fast att de ligger där nere. Leksand någonstans bland de tre, fyra sista? Kanske inte riktigt, kanske plus ett, två hack upp. Ja, under halvan kommer de ju att komma, men jag tror att serien kommer nog att delas upp lite grann, och det blir nog en 5-6 lag i nedre, så det, platserna kanske kommer att bytas ganska ofta, men det är klart att Leksand kommer nog att vara ett lag bland dem, det tror jag. Går upp på ett annat riktigt klassiskt lag här på 10:e plats, Brynäs. Jag tippar om 9 här, strax över 2 mål per match. Värvade din skott lite som skulle driva det här, och en del juniorspelare från Allsvenskan. Ja, det är inte riktigt, och det är oroligt där Sundqvist heter han löst kanske. Ja, det är klart att börjar de inte vinna så måste de väl kanske göra någonting. Det är ju, Brynäs är väl inte vana vid att kanske vara indragna så i bottenstriden. Och som du säger, det är väl några nyförvärv där från Västerås bland annat som inte riktigt har fallit ut som de hade hoppats på. Rödin och Skott var lite trögstartade. Nu har väl de börjat att röra på sig, kanske som att det kan lyfta laget lite grann, men det kommer att bli jobbigt i vinter för dem, det tror jag. Ragge Brynäs. Jag tror inte de har kvaliteten för att ligga så mycket högre upp, oavsett vad de har för tränare. Och blir det så att Sundqvist lämnar så kan vi nästan garantera att det är Ove Molin som kommer att ta över. Och jag menar, nu bygger de det gamla. Nu är alla de gamla tillbaka. Ja, nu är alla de gamla tillbaka, och de är kompisar och allting där. Så att Sundqvist sitter lite i rävsaxen här om man inte behöver vinna hockeymatchen. Brynäs blir en bit ner. Ja. Ja.
ja, nya Malmö då, och tippar jag åtta då, och Malmö är ett lag som alla måste gå varje kväll, för de ska, det finns, det är ett allsvenskt lag egentligen med Händemark och några till spetsar. Lite poäng de sista veckorna, det är sista veckan ska vi väl säga, men Peter Andersson var ju oerhört besvärad här för några veckor sedan. Ja, men samtidigt återigen Malmö, när de har en bra period så spelar de en väldigt bra hockey. De är tuffa, tunga att möta, allting det här. Men sen när de faller ur lite så, nej, då finns det liksom ingen stabilitet, utan då kan man förlora när som helst och hur som helst. Så att där har de någonting att jobba på, men får de bara till det så tror jag att de kan klättra, absolut. Malmö, Thomas? Ja, nej, jag tror att de kommer också vara ett av de här lagen på undre halvan. De är också, visar ju sig väldigt känsliga för skador och så vidare, och nu blev de av med Emil Molin också. Nej, jag tror att de får. Plus att de kanske inte har den tjockaste planboken heller, va? Efter ett tufft fjolår. Så det är inte säkert de kan fylla på heller om de skulle drabbas av skador etc. Nej, inte spelare med den kvaliteten kanske som de behöver för att kunna lyfta laget. Nej. Undre halvan är vi överens om det? Ja, jag tror det. Ja, går vi vidare på åttonde plats. Djurgården, jag tippar om fyra. Det är ju inte alls samma Djurgården som varit de senaste åren med all fart. Och det här som man har haft, det är ju försvunnit rätt många spelare. Josefsson skadad. Det är svårt att känna på Djurgården nu när man har sett dem några år som de har sett ut och jobbat stenhårt. Roman Olssons tänk och allt. Nu ser det inte alls likadant ut när Patrik Berglund, som är lite trögare, som driver det. Ja, nej. Ett frågetecken. Hur mår laget? Det är lite rörigt känns det som. Det är avstängningar hit och tränaren pratar si och sportchefen pratar där. Och det är fel på allt och alla, och någonstans kanske man ska gå till sig själv och titta. Hur mår våran grupp? Sen ska vi också komma ihåg målvaktsspelet inte så likt mot de sista åren i Djurgården heller. Var det Reideborn? Saknar Reideborn. Spikade igen, va? Så att Svedberg är inte alls lika bra, så att det är en stor skillnad. Djurgården. Ja, nej, det är... De har väl också, om man ska kalla det otur, eller de har ju blivit drabbats av att deras lok, så att säga, inte är i spelbart skick. Enqvist kom ju in i fjol, eller när det var för något år sedan, och han fick sluta på grund av skada. Och nu Josefsson långtidsskadad, så att det är klart att där är de ju lite drabbade, om man ska vara ärlig också. Men jag håller med, de har inte riktigt fått till det. Man tycker att de borde kunna prestera lite bättre, tycker jag. Lite sum, för det är roligt när Djurgården är med där uppe, ett lag som Färjestad kan slå varje gång. De kommer ju säkert, det har väl hänt för att man var lite trögstartade och sen har de blivit bättre och bättre, men ja, de har lite kvar att bevisa. Svårbedömda. Vad sa du? Svårbedömda. Ja, det är de, och vi kan absolut inte räkna bort dem, utan det blir intressant att se vilken väg de kommer att gå. Det är ju här 7-8-9 här som det börjar att gå. Det börjar på att spricka isär lite grann då. Sjunde plats Skellefteå, jag tippar om 10. Gjort ett jättejobb där uppe, Tommy Samuelsson, börjar med Lindvall i mål och bättre än man har förväntat sig. Blir han skadad och var oroligt in med Armali. Sen har man delat på Möller och Lindström, och Lindström är precis lika bra som man brukar vara, en riktig artist. Över förväntan, Ragge. Ja, det är väl målvakterna som varit över förväntan i Skellefteå. Jag har sett dem några matcher. Jag tycker att de ger upp otroligt mycket målchanser bakåt. Och har de inte en Möller eller Lindström på i absolut toppform, så är de ganska sårbara. Thomas? Ja, vi sa väl någonstans i mitten av tabellen med Skellefteå, var vi väl ganska överens om jag inte minns fel. Men de låg ju faktiskt i toppen här längre än vad många trodde kanske. Nu har de rasat ner och ligger mitt i tabellen, men det är ju väldigt jämnt fortfarande. Jag är lite överraskad. De är lite grann på den övre delen, ja, i alla fall. Ja, jag måste säga att vissa stunder så har de ju varit lysande. Men även de är ju lite känsliga för att skulle det bli en skada eller formsvacka på de här ledande spelarna, då märks det direkt. De är ganska smal trupp. Ett av de svårbedömda lagen. Mycket. Sexa HV, jag tippar om 7, blir jag med Tedenby och Ljung sent. En sån som Törnberg som har dragit där i rätt många år, inte alls kanske på den nivån. Svårbedömt lag också, men plocka poäng.
Ja, in emellanåt. De har väl inte varken haft den här långa formtoppen eller formsvackan, utan de vinner några matcher så får de stryk någon och så vinner de igen lite grann sådär. Nej, de har väl inte kanske visat någon stabilitet än, men det är klart att det finns lite kvalitet i det laget, men jag tror ändå inte att de kommer att blanda sig i den yttersta toppstriden, det tror jag inte. Ragge HV? Nej, de kommer nog hamna där de ligger på ett ungefär. Då är de ju topp 6 i alla fall och det kan vara OK där nere. Nej, de är tunga att möta på hemmaplan och där kommer de ta väldigt mycket poäng, så att de ligger nog där de ska ligga. Mm. Femma Luleå, jag tippar dem tvåa. Jag tycker de tuggar på som de har gjort eller gjort tidigare här kanske. De ligger ju med bland de lagna främst och det är inte så många poäng emellan. Bulan hänger på där och Erik Gustafsson och mycket bra spelare i laget också. De har fyllt på väl. Luleå? Ja, de kommer ligga uppe för de jobbar otroligt hårt varje kväll. Va? Och det ska de ha all eloge för att de tummar inte på någonting och de är väldigt jobbiga att möta. Och det är laget som inte är kopplat när man möter Luleå. Får ett helsike och kommer förlora väldigt mycket matcher mot dem. Så att du måste gå all in om du möter Luleå, annars kommer de jobba sönder dig. Luleå en kandidat? Absolut, absolut. Ja, de kommer att vara med i toppen. Nu har de ju varit drabbade av mycket forwardskador och utav spelare som gjorde mycket poäng. Olofsson har inte spelat så mycket. Nej, och Emil Larsson och någon till där. Så att nu har de ju tagit in Widing, va? Mm, bra. 37 år och för att liksom försöka överleva en stund tills de här skadade ska komma tillbaka då. Men jag tror också att de kommer att vara med i toppen när det väl ska avgöras fram i vår här. Mm. Jag är strax tillbaka. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar. Ja, vi är tillbaka i bilhallen på Lexus Karlstad Ramgatan och vi fortsätter här och hamnar på fjärde laget som är Färjestad. Jag tippar om trea, men vi väntar lite med dem och kliver på laget som ligger trea som jag tippade detta då. Frölunda här och fortfarande känns de som lite favoriter för mig, Thomas. Ja, det gör de för mig också. De har mixen i laget, de har bredden, de har rutinerade spelare som har varit med och vunnit förut och de brukar bli bättre och bättre, så att jag håller med dig fullt ut. De är favoriter. Följande. Ja, gör det jättebra och sen fick de hem Samuel Fagemo då från LA Kings för ytterligare till en ung kille som gör mål till ett redan väldigt starkt lag, va? Så att det är mycket som talar om för dem. Ibland kanske backuppsättningen, men det är samma där, de har killar som överraskar oerhört mycket, va? Så att de är bra. Har alla ingredienser tycker jag på forwardsidan, fjärdelina med Rosselli Olsson och
Lasu och ja, det ser bra ut tycker jag. Mycket bra, mycket bra. Så har vi ju en jäkla match här, två matcher här mot dem i Champions Hockey League. Nu kanske Champions Hockey League tar fart lite grann, men en match tisdag och sen tisdagen därpå där, det blir ju som man har sett fotboll i alla år, det kommer kunna bli rejält drag runt det kanske. Ja, det blir ju nästan som ett slutspel, man möts tätt inpå, så att nej, det ska bli spännande. Jag tror det kommer bli väldigt mycket känslor. Det är ju två lag som inte gillar varandra, va? Och stöta på varandra så här tidigt i Champions Hockey League kan bli hockeygodis. Det skulle vara härligt om Färjestad kunde markera ordentligt där då. Andra plats, Rögle, jag tippar om sexa. Bröderna Abbott har ju kommit dit och ändrat på mycket av det som har varit tidigare och fått in mycket bra spelare i Everberg och framförallt många med stort Rögle och Ängelholms hjärta där, så att vad säger du där, Thomas? Ja, nej, de har ju fått liksom fått till det riktigt och med många Rögle-fostrade spelare som kommer från trakten och sådär, vuxit upp i föreningen och tycker att det är väldigt roligt att vara tillbaka på hemmaplan så att säga. Och Abbots är väl kända för att ställa krav också, men de har också liksom slipat lite grann på sitt ledarskap så det ska fungera bättre då i svensk miljö så att säga. Men jag tror på Rögle faktiskt, jag tror att de kommer att vara med i toppen. Kanske inte vinna i år, men de har definitivt någonting stort på gång. Raja? Nej, kul med Rögle, en lite mindre förening som växt bra och spelar en positiv det hockey. Det finns ju en kultur där nere, absolut. Bollenkungen på 60-talet och sen framåt. Fått in en bra målvakt i Rifalk som man tog då från Oskarshamn, väldigt bra. Cody Curran, backen som levererade i fjol, är lika bra igen. Och framåt har man ju många vapen, massa att ett intressant lag med lite äldre spelare, lite yngre spelare och hittat en bra mix för stunden. Sen får vi se över tid då, för jag är inte säker på att ledarskapet kanske håller i 52 omgångar, men det kanske det gör, vem vet. Vi går vidare på ettan i tabellen nu då, och jag tippar om 12 och det var väl ingen annan heller som trodde att de skulle hamna någon annanstans än en bit ner då. Då pratar vi Örebro här då, och det känns som att de har fått alla spelare ett snäpp bättre och såklart några nyförvärv också. Ja, och sen allting de gör blir ju jackpot för tillfället och vissa matcher kanske inte de har spelat så bra, men då har de en målvakt som står på huvudet och det är någonting som rullar för dem hela tiden. Det är jättepositivt för dem. Jag menar det kokar i den här hallen varje hemmamatch. Så att, kul för den tränartrojkan här med Jörgen och Niklas. Gör ett fantastiskt bra jobb. Två killar som är väldigt lugna och skapat harmoni i den här gruppen. Tidigare hade de ju då Sundblad, så att det är lite skillnad. Ja, det blir lite mjukare kanske. Det är nog väldigt mycket mjukare och onekligen så trivs killarna just nu med det. Jörgen, jättevinnare. Ja, en av de största vinnare jag har träffat honom. Ja, absolut. Och även Christer Olsson när han var i Leksand fick ju väldigt mycket beröm av spelarna med väldigt mycket bra feedback och kunde prata med killarna på ett bra sätt och sådär. Och det kanske är det killarna i Örebro har saknat. Sen har de lyckade nyförvärv och de har liksom fått lite lugn och ro, de har kunnat spela laget, de har varit ganska så befriade från skador och så vidare. De har kommit in i den där bubblan där framgång föder framgång och de går lite grann på rus hela tiden. För tillfället ser det väldigt bra ut för dem. Målvakt av Föxter, han står i princip varenda match. Han kanske inte har den bästa statistiken, men han är bra när det behövs. Ja, det är rätt tillfälle. Så här långt så verkar han ju vara en vinnare när det drar ihop sig de lite större matcherna. Och det är klart, de ser rätt starka ut faktiskt. Blir det kvar då på laget? I alla fall ett tag till. Ja, den är lite svår att känna på, men då går vi över på vårt eget lag då, Färjestad BK här, mest mål i serien och naturligtvis försvarsspelet har ju varit som det har varit. Vad säger du, Ragge, så här långt? Framförallt, det är ju roligt att titta på dem. Det är ett av de lagen som verkligen bjuder upp till dans varje kväll. Vi försöker vinna genom mer mål än motståndarna istället för att släppa in mindre kanske. Man gör saker, man spelar en frejdig hockey och vågar göra saker. Och ibland så blir det fel, va? Men jag tror folket hellre ser en seger med 5-4 än
en 2-1 varje omgång. Så att sen är det givetvis saker som måste slipas på. Sen har man haft ett bra powerplay, man har haft ett bra boxplay. Så att, men det är samma där, man är nog ganska nöjd när man ligger idag fastän att det finns jobb att göra. Nej, det är bara att instämma. De spelar ju en väldigt offensiv och sevärd hockey, men ska man vinna, då måste man ha en betydligt bättre defensiv, det är helt klart. Det håller ju inte att släppa in så mycket mål i ett slutspel, så att det måste de ju få ordning på. Nu ser det väl lite bättre ut tycker jag än vad det gjorde i början av säsongen. Men det finns lite till att skruva på, men framåt sett så är de ju överlägsna. Och det är kul att se dem leverera. Vi bryter ner lite där mållagssidan av Marcus Svensson och Arvid Holm. Då Arvid Holm såg lite nervöst ut någon match, men det är ungefär samma status som förra året där. Ja, men jag tycker att han visar att det finns potential i honom. Han växer ju och fortsätter de att jobba med honom, och sen har Svensson där också som ett bra stöd och inte bara som en konkurrent, så tror jag att det kan bli en bra målvakt utav honom, han också. Sen är det ju en trygghet med Marcus då naturligtvis. Ja, jag menar, Arvid är ung och visst, vissa mål kanske han skulle ha tagit, men han lär ju sig otroligt mycket av det här, va? Och de jobbar stenhårt med honom, så att nej, han kommer bara bli bättre och bättre och få erfarenhet och allting det här, va? Så att nej, det kan bli bra. Säsongen är lång och då är det skönt att ha två bra målvakter som står där. Mm. Backsidan då, nu har ju hela laget gått på... Det är också en trend i SHL numera att man sprider istiden lite. Man har inte så många som spelar jättemycket som kanske Nygård och med flera gjorde precis innan slutspelet här nu då, och rätt jämn backsida. Jag tycker jag det, och det var väl det kanske vi pratade om lite i fjol, att vi tyckte att man matchade laget vissa stunder på säsongen lite väl mycket. Onödigt hårt. Onödigt hårt, va? Och det kanske straffade sig i slutet på säsongen att man inte hade den krämen, och det är kanske någonting man har lärt sig av. Ja, jag tror också att det är hedret så här och dagsspåret eller vad man ska säga, så tror jag också att det är bra om man kan sprida ut istiden lite grann. Det har man igen sen lite längre fram. Ja, det är nog smart. Forwardsidan här, Rydahl har gått rätt upp och Ryno lite grann halvt neråt. Det händer lite i laget. Ja, ni är inte rädda för att ta besluten heller? Nej, det är de inte, men man ska komma ihåg att när det drar ihop sig, så man vinner och man förlorar med sina bästa spelare, så bara man inte liksom är för hård med den coachningen. Men det är bra att man har resurser att kunna spela med de som är bäst för dagen, så att säga. Det är jättekul att se de här yngre spelarna som fortsätter att ta steg. Rydahl är ju en av dem. Nu kommer det ju en Albert Johansson också som är väldigt rolig att se vilka steg och hur snabbt man kan ta de där stegen om man får förtroende. Vad säger du om forwardsidan där och Rydahl och Marcus Nilsson och Lindqvist och hela gänget? Både Linkan och Nilsson ligger högt upp i poängligan och är ju roliga varje kväll. Sen finns det givetvis med att plocka av en Ejdsell, en Ryno, då, ett sparkapital. Sen har du Åslund som är fantastiskt bra tycker jag. Vilken smart hockeyspelare. Han skapar hur mycket chanser som helst. Mm. Och det är ändå inte lossnat fullt ut. Spelar i första powerplay fortfarande. Ja. Och det är ju ett riktigt bra nyförvärv efter den hjärnskakning i fjol. Martin som är bättre tränare än någonsin. Tyvärr fick en ljumskskada. Jag tror för honom. Få göra en match innan uppehållet. Få göra ett mål. Gå in i lugn och ro och träna bra här nu. Så att forward, det är en bred ja, trupp, och det gäller att du levererar, för annars är det någon annan som vill ta din plats. Det här med försvarsspel, det handlar ju inte bara om att backarna ska vara bra, utan det kanske krävs att helheten blir lite bättre i försvarsspelet. Jag tänker forward kontra backar och samarbete där, så att man får ihop detta lite. Ja, man spelar ju på ett sätt nu, man är väldigt aggressiv och överbelastad och ibland så blir du lite sen, eller du kanske förlorar en liten närkamp här, så blir du väldigt hårt straffat, och över tid så de vet ju givetvis vad de håller på med, va? Så att man ändå är med så pass bra i tabellen när det ändå finns justeringar att göra, och över tid så tror jag med den ledarstaben och Poppe då där bak med backarna, så kan det bli riktigt bra.
Vad säger du, helheten, det här försvarsspelet? Ja, nej, men så är det ju. Lite, jag har sett lite virrigt ut ibland i egen zon. Men det kan ju också hänga ihop med att alltså försvarsspel, det träder ju in så fort motståndaren får pucken. Så att det är ju inte bara i egen zon, utan det är ju, kan ju lika gärna vara i motståndarens zon när de har erövrat pucken. Då går man ju över i ett försvarsläge, så att säga. Och då vill det ju till att inte tappa folk högt upp i banan och så vidare. Så att, men det med mycket nya spelare och sådär, så det är ju alltid försvarsspelet som tar tid att sätta. Och man byter folk i formationer och hit och dit. Så att det, men tiden talar väl för Färjestad, tycker jag. Att, man behöver inte vara orolig för det offensiva spelet, utan man kan gnugga lite extra kanske på just det defensiva och få till det ordentligt. Men trots allt så tycker jag att försvarsspelet har sett bättre ut än vad det gjorde förra året. Ja, tittar vi på de sista matcherna faktiskt, så har det varit riktigt bra. Man har släppt till väldigt lite målchanser, väldigt lite skott på de två sista hemmamatcherna, typ 15-16 skott. Va? Så att man är ju på rätt väg. Men det som Thomas säger, det kommer ta tid, och du har nya killar som har spelat i andra ligor där det är en annan typ av hockey. Jag var själv i KL och tittade hur backarna spelar där, och de blir inte utsatta för den pressen i KL. Jag menar, både Blom och Mojcik var där. Det kommer ta tid. Här blir de attackerade direkt, va? Så att tiden talar för dem definitivt. Mm. Du och jag, Thomas, vi kommenterar ju Färjestad Sögge från Sunne här på försäsongen, och så fick vi se Albert Johansson där som mot det motståndet. Wow! Ja. Nej, redan då var han bäst på plan den matchen, tyckte vi, eller på bland backarna. Ja, de jagar honom, men han är lugn, han hamnar aldrig i problem. Nej, han löser situationen på ett väldigt bra sätt, moget sätt, hittar alltid ett blad och passar pucken till. Och imponerande, kommer att bli en stor back. Ja, när är det din grabb hemma? Ja. Var du... Är det? Ja, de säger det. Har du haft kanel i gröten eller vad är det? Nej, men han är ganska trygg i trygghet han gör, och han tror på sig själv. Och... Jag intervjuade honom igår, han verkar vara balanserad. Ja, nu vill inte jag kanske prata för mycket om honom, men så här långt, stabil, bra och ta för sig. Och, nej, det kan nog bli bra. Ja, nej, absolut. Det är kul att se. Vad tror vi när de Färjestad framöver? Här kommer man att klättra? Eller nu ligger man ju i princip i täten redan här. Det är ju några poäng upp. Ja, nej, men jag tror det vi var inne på lite grann, att snart så kommer nog serien att delas upp i två block, tror jag i alla fall. Och absolut så kommer ju Färjestad vara i det övre blocket, och där kanske tabellplaceringen kommer att skifta lite grann från omgång till omgång sådär, men jag tror ju att de är åtminstone topp tre när serien är färdigspelad. Kan nästan garantera topp två också, men de kommer att vara där uppe, och de är kandidat till att gå hela vägen för mig. Ja, svårt att säga tycker jag redan nu, men man har en bred upp, man har en bra mix i laget. Jag tror, som jag sa, det finns ett sparkapital i ganska många spelare som kommer höja sig. Man har ett bra powerplay, ett fungerande boxplay, och vi vet också ju längre säsongen går, jämna matcher, så vinner du med ett bra PP och ett bra boxplay, så att möjligheterna finns, och jag tror man är ganska nöjd där man ligger idag, så här långt av säsongen. Det kommer att bli sexpoängsmatcher mellan de lagna där uppe, och absolut grymma sexpoängsmatcher längre ner där under vintern här. Ja, det är jag beredd att hålla med dig om. Nej, och framförallt, jag tycker många av matcherna är väldigt sevärda. Det är en positiv hockey som spelas, och det är nästan varje omgång det är riktigt kul att se på match. Roger Agge Johansson, Thomas Rundqvist, tack för att ni tog er tid. Tack. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Instagram, Facebook, Twitter. Ni missar väl inte oss på glimt.tv, jag har sagt det tidigare. Kommer ni hem på kvällen och det är talang eller någonting, vänta till efter det. Sätt på glimt.tv och se oss, och på morgonen kanske innan ni lyssnar på Melodikrysset, gå in på glimt.tv. Ha en bra dag, tack! Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center.
Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar.